Vi ska gå vidare och från Danmark till Norge. Känn på den gamla övergången. Det är dags för Alexander och Malin. Just nu så är Alexander ganska svårt för att föra mig i buggen. Så vi tänkte åka till dansbanan och så han får dansa med många olika kvinnor. För på det sättet kan han nog få till lite av den här föringen, tror jag. Dansecenter. Det svåraste med bugga är väl att låtsas som om man har kontroll. Jag tror jag bara köra på och inte tänka för mycket. Jag är som bäst när jag inte tänker. Men buggy är ganska enkel dans för killar, för att killar ska bara trampa i takt och gå och så föra tjejen runt. Så att det handlar liksom mycket om att tjejer roterar hela tiden. Så får han till det och vet vad han ska ta sig och trampa med sina fötter. Då har han det. Okay. Men tusen tack för att du tog med mig hit då. Jag har fått mig med känslor för bugg, känner jag. Om du går hem då så stannar jag kvar litt. Okay? Alexander och Malin i en bugg. Alexander och Malin i en bugg. Jobbigt med hängslet där. Det är jobbigt med hängslet. Ja, det är dramatik eller stans. Ja, det är dramatik. Ja, precis. Hängsel, chocken. Ja. Vi ska se. Tony, vad säger du om detta? Jag kan säga, Alexander, du är naturligt begåvet när det gäller swingdanserna. Det har vi sett med dansmaraton, din jive och rock'n'roll. Hur dansar du här? Det här för mig, din sätt att dansa bugg var egentligen en liten blandning av alla de andra swingdanserna. Så jag skulle säga, bara så de aficionader i bugg som sitter hemma och inte ringer in och skriker, vad du gjorde var ungefär 30% bugg, resterande för show. Och det är helt fantastiskt som du gjorde. Ah, ja, 70. Mm. Ah. Så den bugg du dansade var helt okej. Men allt annat var show. Mm-hmm. Och jag hade gärna sett med bugg. Wow. Ja, lite sådär tydligt och bra bedömande igen. Tack, Tony. Ann? Jag ska försöka vara tydlig. Alexander, jag tyckte du fick tillbaka den här fina känslan som du hade i Charleston, glädjen och allting. Jag var imponerad av din förning. Du provade att föra med både höger till höger, vänster och med båda händerna. Jag tyckte du förde Malin också väldigt bra. Jag är inte helt enig med Tony. Jag tyckte du gjorde en fin bugg. Vad härligt. Perfekt. Men jag håller med. Det är någonting visst när du liksom är så där glad. Det är någonting som händer. Vad sa du? Det är någonting som händer när du är så där glad. Då det smittar av sig. Bra. Ja, mer uppspelt pentroll, tack. Ja, okay. Tack Jörgen och tack så mycket, säger vi till Alexander och Malin. Bra jobbat. Ja. Lite delad jury igen. Och vill du se Alexander i alla avsnitt av Let's Dance den här säsongen, ja, då gäller det 099 414 02. Ringer du eller smsa Alexander till 72 400.
Ja, juryn har inte snackat ihop sig idag i alla fall. Men du, Alexander, den här låten, When I Kissed the Teacher. Ja. Det går ju alltid lite kärleksrykten i Let's Dance. Mm. Händer det att eleven får pussa på läraren? Nej, jag har prövd och prövd. Nej, men då blir det ju inte någon spänning på dansegulvet. Jaså? Ja, man pussar för man dansar. Nej. Har du varit med om att det här händer någon gång, Malin? Nej, faktiskt aldrig. Aldrig? Aldrig. Nej. Du må komma ihåg att vi är bara ungdom, vet du. Och det betyder? Ja. Vi vet inte engang vad du pratar om. Ja, så var det med den saken. Här är poängen. Dermot Clemenger. 8. Isabel Edvardsson. Bra, 8. Ann Wilson. 7. Och Tony Irving. 6. Det är faktiskt ganska okej. Jag måste fråga dig en sak när jag släpper iväg dig. Du som är norrman, vad har du för relation till ABBA? Jag kan inte tala på norrmannens vägne, men det är mitt favoritband, ja. Om Michael Jackson är min favoritartist, så är ABBA det. Du tänker inte på 18s nu, utan... Ja, väldigt bra. Nej, men de har så många dype texter också, som The Winner Takes It All. Man tror ju först att det handlar om att han ska vinna, men så är det en väldigt sår kärlekssang. Men nu är det Let's Dance. Ja, yes. Nu är det Let's Dance, så vi lämnar det där. Och ni har dansat klart för kvällen, förhoppningsvis. Vi får se vad tittarna säger.